13.42 eh, Vilka linjer är parallella? Eh, om du har inte tittat på min genomgång så kanske det är lite svårt att förstå den här, dessa uppgifterna. Men, då utmanar jag att du skulle gå och kolla där först. Men om du vill inte så, fortsätt att titta. Eh, parallella betyder att vi ska bara koll, titta på k-värde eh, det har inget betydelse. K-värde till exempel i A där så ser du att du har 2 X i B negativ, Nej, förlåt, K-värde Positiv 2, negativ 2 i B, negativ 1 i C, i d negativ 1 igen, i E positiv 1 och i f negativ 2. Så ser du att det, det, då kan man hitta det. Så so, parallella är mm -hmm. A. Det händer det igen. Parallella är A. Aj, aj, aj. Tekniken parallella är då när K1, K1 ser R, är K2, alltså de har samma k-värde. Som ni ser är det B egentligen, ja just det. Det är B, har samma k och F. Och sen vi har också en till. Vi har också negativ C, har negativ F och D har negativ 1 så har vi C och D och då inget mer därför att E är har positiv X och A har positiv 2. Det är bara de två.